ställa på att bli och gå fort här idag. I nästa klass igår så var Daniel Jansson som vann. Han i solo. Men först vi får Sebastian Nord här uppe i backen. En 24-årig grabben som är med här och han är anställd, kan ni tänka er, utav team Gunnar Spike Fridlund. Hur kan det komma sig? Ja, jag vet inte riktigt. Men så är det i alla fall. Han kör en tävling om året. Mycket trevlig kille här, Sebastian, tycker jag.